55. 55. 55. Raditi. Arbeta. Arbeta. Što ste po zanimanju? Vad har ni för yrke? Vad har ni för yrke? Moj muž je liječnik po zanimanju. Min man är läkare till yrket. Min man är läkare till yrket. Radim pola radnog vremena kao medicinska sestra. Jag arbetar deltid som sjuksköterska. Jag arbetar deltid som sjuksköterska. Uskoro ćemo dobiti mirovinu. Snart får vi pension. Snart får vi pension. Ali porezi su veliki. Men skatterna är höga. Men skatterna är höga. I zdravstveno osiguranje je skupo. Och sjukförsäkringen är hög. Och sjukförsäkringen är hög. Što želiš jednom postati? Vad vill du bli? Vad vill du bli? Želim biti inženjer. Jag vill bli ingenjör. Jag vill bli ingenjör. Studirat ću na sveučilištu. Jag vill studera på universitet. Jag vill studera på universitetet. Jag som pripravnik. Jag är praktikant. Jag är praktikant. Ne zarađujem puno. Jag tjänar inte mycket. Jag tjänar inte mycket. Odrađujem pripravnički staž u inozemstvu. Jag praktiserar utomlands. Jag praktiserar utomlands. Ovo je moj chef. Det där är min chef. Det där är min chef. Imam drage kolege. Jag har trevliga kolleger. Jag har trevliga kollegor. U podne uvijek idemo u kantinu. Vid lunchtid går vi alltid till personalrestaurangen. Vid lunchtid går vi alltid till personalrestaurangen. Tražim radno mjesto. Jag söker en anställning. Jag söker en anställning. Već sam godinu dana bez posla. Jag har varit arbetslös i ett år. Jag har varit arbetslös i ett år. U ovoj zemlji ima previše nezaposlenih. I det här landet finns det allt för många arbetslösa. I det här landet finns det allt för många arbetslösa.